igår. Nej. Kanske var det igår, banan då. Asfalt, vad tycker du om det? Asfalt minus ett. Ja, man ser ju, det är ju typ frostig is i kurvan. Ja. Så det blir förhäng redan här borta. Ja. Och så bara gasbromsar. Ja, precis. Ja, just det. Ja, men... du kan stå där på stubben och filma när jag kommer här igen. På triathlon. Ja. Det är en bra vinkel. Ja, precis. Jag tror ingen vill stå där när du kommer på triathlon. Inte om vi kommer. Nej. Curbsen går åt fel håll här, ser du det? Ja, passar dig. Det är inte jävla här. Dang, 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 dang. Får vi byta styrled då? Ja. Länkarmar och... Det blir kul. Pirelli nästa år. Är det det? Ja, det är jäkla. Jag håller inte detta år den. Fan, det skäll när jag är med dig. Ja. Lära. Är det vinnarfrukost? Oj, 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 oj. Det där. Hade middagsbjudning igår. Spara en bit av brödet till frukost. Såklart. Jag är taggad idag. Inte alls nervös, bara taggad är jag. Mm, ja, men det märks. Du är inte alls som du var förra Isbjörn. Gången. Är du nervös eller? Som fan. Förra Isbjörn. Gången. Kolla. Han bara garvar. Han är så nervös. Han vet inte var han ska ta vägen. Nej, du är vimsad omkring och... Jag blir säkert så sista halvtimmen eller någonting, men det är inte alls... Jag känner ingenting i magen idag liksom. Mm. Mest taggad, kul, det ska kunna ge på liksom. Full koll på banan nu alltså. Hal kommer det vara tydligen. Ja, det kommer det riktigt vara. Hal. Så nu har vi gått banan då. Ser bra ut, det kan nog bli jäkligt roligt. Men riktigt halt nu i början, för det är ju frostigt och kallt i marken. Så ta det lite försiktigt första vändan bara. Så ska nog gå bra. Känna lite på det. Men det ska bli riktigt kul. Det är ju nytt för mig med detta med sådana här sprintupplägg. Alltså med allt på en och samma ställe liksom. Och köra runt en grusgrop och så här. Och många fina bilar som man inte känner igen. Jag har aldrig varit på rally i de här trakterna innan ju. Så gå en runda i depån och kika i det. Har vi en som övning kör. Jävla frän vinge. Här har vi banan då. Start. Riktigt trångt här uppe. Denna kurvan är rakt bort här. Här är med jäkligt trångt. Sen går vi ut här på den stora kärrparkeringen. Och här är gott om plats. In på folkracebanan. Kör vi åt fel håll på folkracebanan. Här har vi asfalten då. Det var så jäkla halt. Så går vi över det stora lyftet här. Sen upp på vallen här upp. Och sen över de luriga grushögarna här vi. Och sen full beta hela vägen in i mål. Målböjen är också riktigt lurig. Går ner för en brant backe. Sen en vall här på utsidan. Så där får vi passa oss lite. För tävlingen igång! Woho! Ja, jag är lite taggad. Ja, nu börjar det komma. Jag har varit ganska lite, inte låg, men lägre. Ja. Än vad jag med, men nu börjar bilen rulla på. Inte dåliga på att köra de här ungdomarna, de har körkort och så kör de. Nej, det här ska bli så jäkla kul alltså. Ja. Ja, de säger att det är halt. Ja. Det är halt, men det visste vi ju. Att det skulle vara halt. Ja, det vet. Ja. Så därför ger vi bara på. Ja. Uppdateringar på bilen med. Vi har ju sänkt den i vak.
För innan var den ju hög som ett höghus. Ska nog gå kanon detta. Jag är riktigt taggad. Hur roligt som helst. Adam är taggad. Så nu klär vi på oss. Så ger vi järnet. Åh, Pirja! Då är det dags. Sitter vi i bilen. Nu sitter vi i bilen. Rullar fram till första sträckan. Mm. Det är nervöst. Men inte alls lika nervöst som det var... Nej. Förra gången, så det känns kul. Ja, man är ju darrig så här, men det är för att ja. Det är så kallt också. Det är kallt, det är visst, det är klart det är pirrigt. Det ska bli hur kul som helst. Och sen tänker vi på att det är halt nu. Åh, pirrig är! Fokuserar vi. Lite fem, vänt. 4, 3, 2, 1, kör! Tänker vi på att det är halt nu. Jävla vad halt det var. Ja, det gick bra. Bromsa tidigare ska vi göra. Kommer den här hårnålen här. Inte kanske. Ja, ett dålig väg men så. Det går. Vi kör ett tajt spår här. Det är ju vattenpölarna. Får du med dig farten runt här med? Så ja. Bara. Vi är trångt här. De asfalten är uppe. Bromsa nu. Tjena på. Jävla haltet! Ja. Så nu är det full fast debatt. Shit, vad det bromsar dåligt! Två missar, men... Vad det bromsar dåligt! Ja. Usch! Men det märkte vi redan när vi värmde upp bilen. Nu låste liksom hjulen när vi körde i 10 km i timmen. Han kokar, ja. Nej, bromsar dåligt! Men ja, två missar, men jäkligt bra kört annars av dem. Är det bara rulla in? Ja, det bara rulla in. Ja, bromsa tidigare då, inför nästa. Ja. Annars sitter ju hur bra som helst. Jag är besviken. Ja, men ja. Vi tar igen det. Två vänder till på oss nu, så fanken, vi får göra det bästa av situationen. Jajamän. Prata skråman på bilen. Det ser ut som att det är för mycket olja. Det är alldeles för mycket olja. Nej, upp hit ska vi ha. Nej. Jo. Nej, det räcker med att du har lite lätt där nere. Nej. Jo. Har du fyllt på olja? Nej. Nej, men det var för mycket olja. Det är bra, det försvinner inget. Ja, det försvinner inget. Dörrar före. Dörrar före, ja. Ja, hur känns det? Det är typ som fan. Ja, du har aldrig varit här och kört innan, första gången. Nej, första gången. Ja. Du åker på broa.
Ska vi gå och råka mycket sprintar och sånt, jag tycker det är roligt. Ja. Ja, men jag får lycka till nu, Thomas. Och tydliga på mig, dela bil här. Det brinner alltså, jäklar. Ja. Oj, skoj. Ja, det är brunnigt. Usch. Ja, man kan ju alltså gå igenom banan ur huvudet. Mm. Nej, men liksom, bara, jag brukar typ blunda. Föreställ att du står i starten och sen så kör du igenom banan liksom. Mm. I ditt egna huvud. Just det. Ja, för nu kan jag ju den till och med. Mm. Jag kommer ta det extra blygt i första, så att jag inte gör något dumt. Bara vi håller oss undan misstagen så tror jag vi har en riktig. Ja, men exakt. Det är ju bara dumt. Mm. Det är mycket bättre att åka ett bra varv. Precis. Och när det är så här kort rally med det så lätt att köra bort sig. Minsta lilla miss blir ju ödesdigert i slutet liksom. Men, ja. Eloge till dig som bara sätter i en bil med någon som aldrig kör rally och bara, ja, det här går nog bra. Ja, men köra bil kan du. Och här inne går det inga höga hastigheter. Nej, det är ju inte det. Så liksom, inte, eller alltså, 100 kanske. Ja. Ja. Men det är inte alls som det var. Nej. 185 i Nässjö. Nej. Kom igen nu då. Kom igen nu, Adam. Oh, kom igen nu. 15. Kom igen nu, Adam. Ja. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör! Asfalt där framme då. Bra, Adam. Bryr inte om att växa, nu är bara tvåan hela tiden. Nu kommer en nypa på här. Bara bra, lite lätt bromsarna så smyger vi igenom fint. Och jag är mycket bättre. Känner rätt bra grepp. Så ja. Så ja. Så gött. Så ja. Så ja, mycket bättre. Det var bra. Ja. Skitbra. Så ja. Skitbra. Den är jag nöjd med. Jäklar. Det var kul. Ja. Det här var du inte nöjd med. Ja, men det skulle du verkligen vara. Vi ska testa att dra och hålla tvåan lite längre. Du vet, över lyftet där. Ja, upp för backen en bit. Okej, okay. Det är bra. Jag tror det. Och sen ska vi ta lite med höjd i målkurvan här. Du ska, höjd? Ja, alltså du ska ta ut kurvan lite mer, om man fattar. Du ska inte ligga så snävt mot innespåret. Just det, nyttja vägen vi har. Ja. Det är bra, jag är nöjd. Går den varm eller? Så ja. Sträcka två körd. Grymt. Ja, jag är så jäkla nöjd där. Vilken skillnad. Vi sänkte oss ju med 6,5 sekunder. Det är helt galet. Just det, 2,16,5 första och nästan 2,10 blank nu. Ja. På en sån här kort sträcka är det riktigt bra. Det är, alltså, det är hur stor skillnad som helst. Och det enda vi gjorde var att vi gick ner i liksom tempohetset. Ja. Jag tog ner en nivå, bromsade tidigare. Precis.
För pappa var här och kollade. Han tyckte inte att det gick saktare utan smartare typ. Ja. Och det känns ju rätt gött. Och jag blev jättepeppad när vi gick över mål. Jag kände också att det hade gått bättre. Ja, men det kände jag med. Och inga onödiga misstag. Nästan att det var lite väl lugnt. På asfalten till exempel. Precis. Så vi har lite fila på. Jag tror att vi kan sänka oss en 2 sekunder. Men vi kör likadant som vi gjorde. Men har högre tempo där det gick lite lugnt. Ja. Så kan det bli riktigt grymt. Så nu har vi haft lunchuppehåll lite här och så också. Så jäkligt mycket fans som är framåt. Ja, det är jättekul. Alltså. Hur roligt som helst. Skriver autografer, tar bilder, snackar med följarna. Ja. Folk provsitter bilen. Alltså det är gött häng. Så det är nytt även för mig. Liksom, det här med att ta kort och skriva autograf till och med. Jag har inte ens en autograf. Så. Han kom på en nu. Så den blev jättesnygg. Den blev kanon alltså. Så nu är det snart dags för sträcka 3. Ja. Start nummer 18 på plattan nu då. Så att 60 bilar, sen är det vi. Nu ger vi järnet. Det gör vi. Thomas då. Se där du, vad är däck där på? Ja. Men det gör inget, för jag har en extra som blinkar. Snövel. Lite modigare på asfalten. Lite mindre modig på planen här. Mm. Ungefär lika i början. Precis. För jag fattar att det går att köra fortare. Men det är ju kaos om man inte håller spåret då. Och det gör mig rädd lite grann. Det är en hårfin marginal där man ska hitta. Och som sagt, minsta lilla misstag här förlorar man ju jättemycket tid. Mm. Så det vill man undvika. Det är bra kul det här alltså. Ja. Kom igen nu Timpa! Kom igen nu Adam! Ja! Tugga vi till! 15. Kom igen nu Adam. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Kom igen nu! Finalsprinten körd. En åttonde plats blev det. Av 12 eller 13, jag vet inte. Nej,
i min klass. 8 blev det alltså. Ja. Och en förbättring på 7,5 sekund på en 2-minuters bana. Jag är jättenöjd alltså. Mm. Det är kul. Det var ju mycket svårare att köra här, vilket gör att man lär sig mer. Det var mer hårt i marken, det var sönderkört, det var liksom olika underlag. Ja. Men det är kul att du har fått prova detta också. Ja, verkligen. Det var ju nytt för mig med. Men det är ju jäkligt skönt när allting är på samma ställe. Ja, man visst. De här transportsträckorna och man kan ju ut och kolla samtidigt på alla andra. Ja, och vi hade med tid att snacka med folk och det blir liksom... Annars är vi iväg och flänger hela tiden. Ja, precis. Det är ju svårt för er fans att träffa oss. Ja. Men nu är ju liksom alla på samma ställe hela tiden. Så vet ni att vi ska köra sprint någon gång så kom dit. För att vi har typ 3 timmar i depån. Ja. Vi har ju pratat jättemycket med olika följare och det har liksom... Ja. Folk prosat i rallybilar. Det är liksom... Dagen har gått hur fort som helst. Ja, verkligen. Så, ja. Jag är riktigt imponerad av dem igen. Alltså, vilken car-kontroll. Och det är fett kul att ha med. Alltså, Tim ger ju liksom aktiv feedback. Alltså, han kan ju... Det har ni sett redan på klippen. Alltså. Ja. Ligger vi kvar på tvåan ett tag? Ja, håll tvåan. Han kan liksom säga, håll i här eller fortsätt på tvåan eller sånt som... Jag tänker att nu ska jag växla, men för att du har erfarenhet så kan du liksom, och ibland, då blir vi starka. Som man säger ibland, Adam liksom, han börjar snega lite på växelspaken. Ja, exakt. Nej, då ligger du kvar. Då vill han att jag ska ligga kvar, för jag börjar, min hand åker ut och liksom vill växla till nästa växel. Nej, det är kvar. Men som sagt, nu ligger du på tvåan, nu behöver du inte växla mer. Och det var jättebra, vi vart snabbare. Fast det inte kändes snabbare. Nej, precis. Så är vi jättenöjda. För att vi kommer ändå göra mycket grejer ihop, så det är lika bra att ni har koll. Och vissa grejer kommer komma upp på min kanal säkert, och vissa på din kanal. Ja. Så det är bra om man följer båda då. Så absolut. 2022 kommer bli grymt, tror jag. Ja, jag ser fram emot det. Alltså, det kommer bli riktigt skoj. Jag är jäkligt glad att Adam börjar med rally. Och att... Det är sjukt hur det är bara från att vi pratar på Instagram till att vi sitter i samma rallybil. Liksom. Så att, ja, tack för idag helt enkelt. Tack. Hej. Hej. Ja, vi är färdiga för idag. Dags att rulla hemåt. Och glöm inte att kolla på Adams kanal. Jag lägger en länk i beskrivningen. Så ja, riktigt bra kört som vanligt. Nej men, då är man tillbaka i Solna här. Vid min lägenhet. Tillbaka från Eskilstuna. Och ja, man kan inte annat än bli superimponerad av Adam igen. Alltså vilken jäkla tävling han gör. Det var den här lilla missen i första sträckan. Vi tappade väl en 3-4 sekunder på det kanske. Men annars liksom, vi har sänkt oss ju hela tiden, varje sträcka. Och sista sträckan så var vi bara 4 sekunder från snabbaste. Vilket är riktigt jäkla bra tycker jag. Alltså, det är inga duvungar vi har att göra med liksom. Vi blev ju 8 av 13 i klassen. Jag kanske inte säger så jäkla mycket, men det är ju en sån här klassisk rallymark det där i Eskilstuna. Så vissa har ju varit och kört hur många gånger som helst. Det var ju Adams första gång. Så nästa gång kommer han ju garanterat köra mycket, mycket bättre. Det tror jag. Men vi har väl ett så tusen tack för att ni har kollat och hängt med på den här vloggen. Vi ska in och ta en bash. Hej då!